Norr om Sydpolen, söder om ekvatorn, isklädd, vulkanisk och i många ögon obebodd av människor. Som vi ser det är den även ett tillhåll för ett distinkt folk. Fler än 800 till antalet. Var och en med sin plats, sina uppgifter och 10 meter strandlinje. En befolkning med gemensam grund, liten rädsla och stor frihet. Bouvetön är ett norskt område. Inga stormakter bestämmer över Bouvet. Och detta självbestämmandet är viktigt. Det är ett starkt folk. De har varit här länge och de är här för att stanna.